Så när jag kommer upp här nu mot Nygatan, ifall ni ser kortes av en underbart massa härliga spårvagnar. Och ettan är alltså den första som dessutom trafikerade det här nätet 1904. Det är rätt spännande. Och så kommer här då en av de modernare vagnarna dessutom. Är det här en M06? Är det så? Ja, det är det. Den senaste modellen, och då vet jag också då, eftersom jag har läst på en del om det, eller fått höra snarare. En applåd på föraren där tycker jag, va? Är inte han värd det också? Så automatiskt då. Jag ska se till så att det blir rätt där. Är du säker på att det har varit rätt? Nu är det rätt. Ja, så där. Varsågod. Ja, ja, ja. Åk vad som helst, det är gratis idag. Yes. Det är faktiskt så att Norrköping har några av Europas modernaste spårvagnar dessutom. Det är rätt spännande. Och det verkar som de har fått lite brist på ström där borta kanske. Nej, inte. Det är dessutom Fairtrade-dagar och veckor nu. Förra veckan och nästa vecka, och en stor Fairtrade-avslutning dessutom nästa helg mitt inne i stan. Det är därför det går omkring en massa bananer och delar ut saker. Det är Fairtrade-bananer. Nu vet vi inte hur de personerna som är inuti är Fairtrade uppbyggda eller inte, eller gjorda. Men det hoppas vi. Jo, det är de. Ja. De vet varifrån de kommer och sånt. Tack. Fairtrade-råtta. Tack så mycket. Håll utkik efter Fairtrade. Genom att välja det så är det certifierade produkter som, där man vet att arbetare och odlare bidrar till att förbättra arbets- och levnadsvillkoren i utvecklingsländerna. Och självklart är det Fairtrade-kaffe som vi serverar dessutom. När ni väl ser någon liten tjej med en stor ryggsäck. Sånt här händer bara i Norrköping egentligen. Nu ska vi se. En fråga där. Nej. Ni undrar bara vad som händer. Det är gratis att åka spårvagn hela dagen. Jag såg var den nya linjen går. Ja, den är gärna här nere. Det är jättetokigt. Den borde ha varit där uppe för den syns bättre. Men nu går den åt det här. Ja, det var det. Vi skulle ha dragit den där bort. Vad är det som ligger där bort då? Där det blir bort mot Lindö istället. Det hade kanske varit bättre. Vi hoppas att de som bor i Lindö kan lägga något lite bidrag där. För att kanske dra den ut till Lindö så småningom. Nej, nu går den här neråt istället, va? På väg mot Söderköping kan man nästan säga. Ja, ner till Ringdansens centrum ska det bli. Och i bästa fall så ska det kunna gå invigas om ett år ungefär. Nu ska vi se om han kommer åt rätt håll den här då, M06 han är. Ringer han lite grann, ja. Och sen så, vad ska han någonstans? Han ska rakt fram, va? För han är en tvåa. Han är en vit tvåa. Titta, det blir jättebra. En stor applåd, han kör rätt. Tack så mycket, tack så mycket. Ja, det är rätt mycket folk som åker åt det hållet också. Ja. Alltså, det här blir ett häftigt möte nu med fronten egentligen på en M06, och sen samtidigt så glider ettan här upp nu bredvid. Men det heter Willy. Det är Arne istället. En applåd! En applåd för Arne! Arne! Det går ju jättebra där. Nu vinkar vi alla glada. Titta, det finns några som får åka med i alla fall. Men det är bara från tekniska kontoret. Här. Nej, några bara också från Destination Norrköping. Så var det. Och från Turistbyrån. Nu kan inte göra de här modellerna. Kan du dem? Vi ska se. Trafikvärden där. Kan du vad de heter och sånt? Nej. Nu har vi... Säkert någon jätteduktig person. Nej, ni ska ju filma. Då ska vi inte prata mer. Gå till vägen här nu. Hejsan, hejsan! Alla glada trafikanter. Det är några stycken på i alla fall. Men det är mest sådana som jobbar med det här. Hej! Och så vet ni att ni sen kan kliva på då när de är på väg åt andra hållet. Den här vagnen, som dessutom är vänster, öppnad. Kan du flytta lite grann? Bussarna går ju inte på spåren. Nej visst, det är, de är så krångliga. De kan ju vara improviserade lite. Det är ju helt knäppt. Nu kommer Valdemarsviks bussen också. Vänta lite. Valdemarsviks kommer det här också. De måste hålla. Nu så kan vi kliva fram igen.
Ja, den vänster öppnade där. Jag vet inte vänsterstyr, går inte att säga. Men den kommer i alla fall stå, jag tror det blir den, som kommer att stå nere vid resecentrum sen. För den kan vi inte åka med, för det går inte att kliva av och på den. Va? Då går man rakt in i väggen, det funkar inte. Titta vad trevligt. Och en del av fantasterna har i alla fall fått kliva på. Och vi kan släppa fram en igen då. Ja, den passar väl in i karavanen den också, kan man tycka. Ja, så mysigt. Idag är det åka av i alla fall. Det är gratis att åka spårvagn hela dagen. Ända fram till midnatt så kan man åka gratis. Och jag uppmanar er att åka ända bort till Trumpetargatan och den nya sträckningen. Och inte minst kliva av i Hageby centrum dessutom, där det är väldigt vackert torg. Det torget kallas och kommer väl att kallas så småningom också för Hageby torg. Jättefint, eluppvärmt torg. Så är det så att ni fryser lite grann så kan man lägga sig där så blir man lite varmare. Nej, så varmt är det inte.